Hej allihopa och välkommen till en helt ny video. Dagens video blir en lite spontanare. Jag har inte planerat den till 100%, men jag hade tänkt göra någon slags höstoutfits-video. Jag tänkte typ visa lite outfits som jag typ kommer ha eller har haft och sådär. Typ lite, inte vet jag, tips. Alltså jag menar, inte kan ju jag någonting speciellt, men många tycker om min stil, så jag tänkte visa lite vad jag planerar att ha i höst och vad jag tycker är snyggt och sådär. Jag gjorde någon sån här slags video tidigare och den blev väldigt uppskattad, så jag tänkte att jag testar på en nu med yes. Så vi får se hur det här blir. Först kan vi börja med det här. Ni känner kanske igen det här från en av mina NAKD-videos. Då hade jag exakt den här outfiten. Men alltså det funkar ju vad som helst. Och jag älskar personligen vita outfits. Speciellt nu när jag har mörkt hår. Typ om jag ska vara blond så skulle jag gilla att ha typ svart. Man kan ju ha allt till alla hårfärger och typer. Men yes, så här har jag massa olika jackor. Ja, ni ser här. Här har jag en massa olika jackor som jag tänkt att passar ihop med det här. Men ja, på hösten så tycker jag att jackor är typ grejen. Eller alltså, jag gillar liksom boots och att det ska vara olika slags jackor och typ stickade klänningar, blazers, trenchcoats, alltså ja. Och alltså, de här bootsen är my go-to nästan varje dag. Förutom typ med vissa outfits, typ med jeans, sån här, ni vet, utsvängda jeans. Eller ni vet, de här raka. Så gillar jag att ha sneakers eller liksom med kostymbyxor. Just den här outfiten brukar jag ha sån här. Så blir det lite mer streety look. Men ja, jag tror det väl för att när det går rakt ner så syns inte de här lika mycket. Man ser bara den här kanten här. Men det är ju snyggt ifall man vill ha svarta skor. Speciellt den här har en sån här speciell kant här, ni ser. Men de här kommer i alla fall från Shein. Och de har sån här gul detalj där bak som är extremt snyggt. Så de här älskar jag att ha med typ allt. Alltså det piffar upp allting så mycket och gör att det ser mer expensive ut. Fastän de här är inte alls så expensive. Yes. Och de vanliga Nike-skorna gillar jag också att ha ofta. För de är så extremt sköna. Och funkar till allt. Egentligen skulle det vara lite roligare att typ byta skor och sådär. Men när man går i skolan så man orkar inte riktigt i 8 timmar gå med några klackar eller något sånt. Men annars skulle jag typ göra det. Eller jag vet inte, beror på hur mycket tid man har på morgonen också. Men yes, det först tycker jag att ett måste är en ledarjacka till hösten. Alltså, wow, det här är så sjukt snyggt. Alltså det är någonting med ledarjackor på hösten som jag tycker är typ bäst. Ni ser, det är väldigt, väldigt basic, men alltså det blir bara jättesnyggt. Men yes, så här. I really like it. So yes, och sen blazers är också the shit. Så de här båda blazerna kommer då från NAKD. Det är liksom så här lite mer i den gröna färgen, men den här är mer mörkgrön och den här är mer ljusbeige. Alltså den är typ beige, men har liten färg av grönt i det, tycker jag. Men jag menar, den här har jag dock inte använt på väldigt länge, men alltså den är ju jättesnygg. Och den här är lite mer så här, mer oversized, den har puffar och sånt. Men yes. Jag vet inte om jag ska börja testa alla här, men men sen har jag en grön sån här som kommer från Gina Tricot. Den gillar jag också, fast den är väldigt tunn och den är lite kroppad. Men jag tycker grönt är jättesnyggt på hösten. Och sen den här. Det här är som en slags läderjacka, fast det är ju typ fake mocka. Och den kommer från Primark. Nej men alltså den är jättesnygg. Den har såna här svarta detaljer i kanten. Alltså den är från Primark, men alltså jag är jättenöjd över den. Wow. Alltså, ni ser ju också till vitt passar den här jättebra. Dock så skulle jag vilja att den här ska vara lite mer så här. Den får hela tiden upp så där. Jag tror att det borde funka med att bara stryka den så hålls den. Sjukt snygg, bra längd, everything. Sen har vi de här när det börjar bli lite kallare, eller inte den här då. Men det här är jättesnyggt tycker jag också, med en helt vit, att ha en sån här typ skjorta.
skulle jag säga. Den här hade jag jättemycket förra året. Och sen har vi en sån här. Den här tycker jag dock inte så jättemycket om. Alltså den är så kort här och lång där. Men sån här generellt är väldigt snygga. Men det absolut bästa på hösten, the trench coats. De är the shit. Alltså, jag har dock inte börjat använda min än, men jag har inte känt att det ännu är tillräckligt kallt. Eller jag menar, nog för att den här är extremt tunn, eller jag tror alla är typ jättetunna. Så jag menar, de skyddar inte mot kyla, eller de håller ju inte varmt för 5 öre, men... Och den här kommer från NAKD, ja. Och de förra två var från Shein. Både den beige och den rutiga. Very nice, very nice. Men nu tycker jag vi har snackat för länge med den här vita outfiten. Så nu ska jag byta till någonting annat. Så nu tänker jag visa olika outfits I like. Så det här är då helt enkelt nästa outfit. Så då har jag först ett par biker shorts, beige, som kommer från NAKD. Det är helt basic, men jag var ändå lite skeptisk att ha det i skolan, för att det är liksom väldigt short, eller inte så short, men ja, och sen är det beige och ja, men inte är det nu någon grej egentligen, men ja. Och sen så hade jag en Vans college tröja som jag klippt av. Så jag älskar verkligen den här toppen när den är avklippt. Det blir som så mycket snyggare. Tidigare var den liksom här. Och sen till det här så satt jag bara på den här läderjackan som så här. Och sen så tog jag bara de här bootsen. Och alltså det här är en av mina favoritoutfits. Alltså om jag ska typ bo i ett lite varmare ställe, ni vet typ USA höstkläder, så är det typ shorts och kjol ändå, för att de har ändå så varmt. Men den här blir det ju freezing kallt nästan direkt. Och ja, läderjackan kommer förresten från Big Book, ifall jag inte sa det tidigare. Men yes, helt enkelt den här outfiten. Okej, så där, det här är då helt enkelt nästa outfit. Och då har jag ett par byxor som är så här beige och raka. De kommer från NAKD. Man ser det här, den här grejen. Och sen så har jag en topp som kommer från Gina Tricot, som inte är helt basic, utan den har en öppen rygg. Alltså den här är så sjukt fin. Det här är min go-to öppen rygg. Alltså den är så skön, så den sitter som en smäck. Nej, men jag älskar den. Och lite längre ärmar och hög krage. Alltså allt är perfekt. Så yes, men den här outfiten tycker jag är sjukt snygg nu till hösten. Alltså just de här byxorna också. Den här beige färgen. Så snyggt. Så den här så ska jag använda mina de här svarta bootsen. Och sen ska jag väl ha läderjackan. Alltså det är typ läderjacka på allt här nu. Men yes, om vi inte ska ta läderjackan. Alltså jag vet inte om jag tycker om den med trenchcoaten. Alltså helt nice, men jag vet inte om det kär sig med de här färgerna. Men jag vet inte. Kanske, kanske inte. Kanske den här. Alltså den här blir så extremt stor på sidan. Jag vet inte. Kanske det. Så. Ja, kanske den här. Men jag vet inte, jag skulle nu köra mest på den här som en outfit för att, eller bara det, för att det här är så snyggt i sig själv. Liksom den här ryggen, man vill ju inte gömma den så att säga. Men ja, så det var helt enkelt den här outfiten, så jag tycker vi kör på nästa. Okej, hörni, det här är absolut mitt favoritplagg. Alltså, shit vad jag älskar den här klänningen. Ja, det är då helt enkelt en stickad klänning med hög krage, utan ärmar eller någonting, men är väldigt, väldigt lång. Alltså den sitter som en smäck och alltså shit vad jag gillar den här, speciellt när man stylar den. Jag tror inte jag skulle liksom tycka om sån här lång klänning, men alltså den här är bomb. Och under har jag ett par, eller det här biker shortsen. Där, eftersom att den är lite see-through, så jag har inte någonting under här, men det funkar jättebra. Men med den här så har jag lite svarta bootsen och läderjackan. Alltså det här är absolut min favorit outfit den här hösten. Och sen de här skorna.
Alltså wow. Men annars så skulle jag typ ta en blazer. Den här hittade jag i rummet mitt. Jag glömde bort att jag har ju den här blazern, så den är lite så här mindre. Det är en linnes blazer. Så ja, den har puffar här, men den är inte lika stor och bred som den där andra beige. Så den här gillar jag lite mer nu. De är som i samma slags färgskala. Alltså de passar jättebra ihop. Very nice, very nice. Som typ stickade kjolar passar så bra med sådana boots. Oj, oj, oj. Alltså jag vet inte, det känns som att den här videon kommer bli ganska lång då jag babblar så sjukt och så mycket. Så jag vet inte hur många outfits till jag kan eller ska göra. Jag menar, jag kan ju göra hur många som helst. Men det ska ju inte vara så bra. Eller den här videon blir alldeles för lång då. Okej, så där hörni. Här har vi nästa outfit. Så då har jag ett par byxor från Shein. Som ser ut så här. Och sen så har jag en topp från Gina Tricot. Den har egentligen straps, men jag tycker det är mycket snyggare när man har det liksom så här. Jag har inte haft de här byxorna på skit länge, men alltså I really love them. Men yes, så sen på det här så tycker jag att en skjorta är väldigt, väldigt snyggt. Alltså en sån här topp är ju väldigt... Alltså det är en väldigt kort liten topp. Så därför tycker jag att la en skjorta på gör att det inte känns lika avklätt. Eller det är ju inte lika avklätt, men jag menar det är som man har en topp men man tänker inte på den så mycket för att man har som en skjorta här istället. Så antingen så kan man ju ha så här eller så knyter man så här som jag brukar göra ibland. Den här skjortan är från NAKD och en lite så här längre skjorta. Det här är very nice och sen, det här kan man ju också ha som att gå ut i. Bara man lägger en blazer på eller kavaj så är det här riktigt nice. Men man kan ju ha det här i skolan också lätt. Alltså jag menar, jag skulle lätt ha det här i skolan. Och jag skulle använda det svarta bootsen. Men faktiskt kanske ändå till just det här med blazern eller kavajen så skulle jag ha det vita för att det är liksom lite mer... fitta allting. Men de där bootsen är verkligen jättesnygga till de här skorna. Nej, till de här byxorna. De här byxorna blir liksom lite kortare när jag har skor på så man ser liksom den där kanten. Så det är väldigt, väldigt snyggt. Alltså jag tror nästan att jag kommer avsluta den här videon här. Det känns annars som att den här videon kommer bli jättelång och ja, ni ser min klädeshög där. Ja, så den bara växer och växer för varje plagg som går. Men yes, så att jag hoppas att ni har gillat den här videon. Jag vet inte riktigt vad som har blivit av den, men senast tyckte jag samma när jag gjorde en sån här och många uppskattar ändå den. Så att jag tänkte att nu kör vi typ ett år senare eller något sånt. Så yes, men glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Speciellt gilla och kommentera ifall ni tyckte om den här videon så vet jag om jag ska göra en till. Så yes, men jag hoppas att vi syns i min nästa video. Hej då!